Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Tjenare kära lyssnare, välkomna till ännu ett avsnitt av Creative Meltdown Podcast. Den här veckan så är det Joakim Granström, det är min röst som ni hör just nu, och med mig så har jag Kent. Ja, det är skönt att höra DJ Granströms ljuva stämma alltså. Ja, alltså fy fasiken, jag kände att det var dags. Min ljuva stämma är för ohörd i den här podden, så att nu har jag tagit över kopplet av vad fasiken den heter. Nu är det jag som bestämmer här. Ja, men det är framförallt en klar förbättring mot för hur det egentligen brukar låta i början av avsnittet, det måste jag ju säga. Ja, alltså det är få människor som kan skryta med en så ljus stämma som min. Lyssnare, ni har ju säkert upptäckt att vi är en aning kort på man idag. Två stycken som är borta. En av oss, Avoya, han har ju stuckit till Amerikat för att träffa tjejen sin och föra runt och turista och käka ohälsosam mat och gå upp en jäkla massa i vikt och sånt. Men den kanske ännu viktigare grejen är ju att allas vår Carl Nilsson har vid den unga åldern av 37 vårar äntligen bestämt sig för att sticka ifrån sina föräldrars källare och flytta till ett eget ställe. Stoltheten att se en ung man växa upp till en medelålders man och äntligen våga ta ett steg ut i vuxenlivet. Det är vackert helt enkelt, måste man säga. Eller vad säger du, Kent? Ja, jag måste säga att det har gått snabbare än vad jag trodde att det skulle gå. Alltså, jag hade ju mina pengar satt ju aldrig någonsin innan 45. Det måste jag säga. Alltså lite snabbare än vad jag trodde. Jag hade väl satt pengar på efter 40, kanske inte 45, men ja. Ja, i och för sig. Men jag vet inte om det är någon slump här, men Kalles föräldrar gifte sig här för cirkus, vad kan det vara, 2-3 veckor eller någonting. Och då åker han ut liksom med kvasten i baken liksom. Eller vad tror du att det har något samband där? Alltså frågan här är ju egentligen om var det dunkandet som blev för mycket för Kalle eller var det en medveten taktik från hans föräldrar? Det är ju det som är frågan. Vi måste absolut komma ihåg att fråga när vi är tillbaka nästa vecka. Jag kommer inte flytta ut förrän ni gifter er. Alltså jag flyttar ut, men då ska ni fan gifta er först. Det var jag ser framför mig, eller vad ser du framför dig? Alltså jag ser ju någonting åt det hållet, så jag tänker ju att alltså, det måste jag ha tagit hårt, han är ju lite hemkär den där, så jag tänker mig att liksom, när han stack på vägen ut så hällde han socker i tanken på bilen ungefär och cyklade med liksom trehjulingen allt vad han hade sen, så att ja. Just nu känner jag att Carl F. Nilsson har blandats ihop lite grann med Dennis the Menace ungefär. Ja, jag tänkte ensam hemma snubben. Kevin McAllister. Han gillar fällor hemma åt föräldrarna liksom som straff. Vänta bara tills hon går igenom hans sovrum liksom. Ja, precis. Nej fan, det här går inte, vi måste sanera stället. Vad gör han? Vad har han gjort med alla våtservetter? Det ligger balar här nere. Fan. Ja, men man undrar ju hur han tänkte med valet av lägenhet. Känns som att det var lite av en deer in headlights beslut, för att den här lägenheten har ju inte internet. Jag vet inte. Jag är ganska övertygad om att den här lägenheten ligger i Nordkorea. Ja, alltså i bästa fall alltså. Det känns ju som att alltså visst, det finns liksom konstigheter överallt och sånt, men det är ju fucking 2018 och lägenheten har inte internet. Hur är det ens möjligt? Alltså är det ens liksom mänskligt? Alltså
Är det Guantanamo Bay eller vad fan är frågan om? Alltså, jag känner att vi måste skicka ett brev till EU här och informera om att vår bästa vän hålls under inhumana förhållanden helt enkelt. Det här kommer att kräva en massiv insats för att rädda han från den här internetlösa existensen. Alltså det du vet, alltså en vecka utan internet, han kommer att vara totalt psykskadad. Han kommer att bli någon sorts... Alltså, han kommer bli en riktig psykopat här, misstänker jag. Det här kan sluta vars fan som helst. Bli, jag tror vi redan är där. Men alltså, grejen är så här, för att en vanlig person, då hade ju inget internet varit något problem. Men det här är ju mannen som liksom klämmer 10 säsonger av våra bästa år på liksom 24 timmar, och samtidigt som han varvar Persona 5. Alltså, han överlever ju inte utan internet liksom. Nej, alltså det här kommer att vara som såna här människor som blir liksom, vad heter det, de blir liksom förlorade i vildmarken ungefär. De kommer tillbaka typ 5 år efteråt och har levt med liksom vilddjuren ungefär. Det kommer att vara Kalle nästa gång han är med liksom. Så jag har sett äkta mörker. Jag var tvungen att döda djuret och dricka dess blod. Han kommer tillbaka så här skäggig och jävlig för att han var på jakt efter mottagning på mobilen liksom. Precis. Ja, nog om detta. Vi får gratulera herr Nilsson att han äntligen tog det steget ut i vuxenvärlden så att säga. Absolut, absolut. Vår stolthet vet inga gränser, och det är bara att se fram emot framtiden och alla dess hyss och nyheter som det kommer att innebära för den. Vi kommer säkert att få höra mycket nu på den här podden. Men, podden handlar ju inte bara om oss. Det händer ju vissa saker ute i filmvärlden också, och i övriga nyhetsvärlden dessutom. Så vad säger du, Kent? Ska vi kasta oss in i ett nyhetssvep? Det tycker jag. Vi kastar oss in i nyhetssvepet. Vi börjar som vanligt i musikens värld. Gene Simmons! Frontrygge Kiss. Snåljävel. Mästare på salut. Spelar i ett så kallat amerikanskt rockband. Ja, för tillkomna lyssnare handlar som Gene Simmons, Frontrygge Kiss, ett så kallat amerikanskt rockband. Ja, vår gode vän Gene Simmons var i farten igen. Den här nyheten är väl gränsfall om den går under kategori nyhet, men kanske mer trivia. den blev nyligen bekräftad av Mr. Simmons himself. Nu jäklar låter det som att det är någonting udda på gång här alltså. Mer udda än vanligt. Det är ju så att en av poddens husgudar är givetvis Arnold Schwarzenegger. Det är inget snack om det. Och Arnold Schwarzenegger har gjort en film som heter Commando, som är fullkomligt magisk. Har du sett den eller? Givetvis har man ju sett Commando. Det är ju en av Arnolds verkliga klassiker, det måste man väl ändå säga. Och dessutom en av de bättre av de där lite äldre actionfilmerna, skulle jag våga påstå. Ja, den är ju ruskigt bra alltså. Riktigt kultklassiker får man säga. Absolut. Så macho det kan bli. Gene Simmons har ju faktiskt också gjort en film. Va? Kiss Meets Scooby Gang eller vad? Ja, men Kiss gjorde ju en superhjältefilm, skulle man kunna kalla det. Där de spelar sig själva i bandet. Och jag tror att, om jag minns rätt, så var det jorden invaderas av något slags monster, och de måste liksom besegra monstret genom att spela rockmusik ungefär. Alltså det är riktigt campy shit. Det blir väl vårat, vi pratar lite löst om att det kan bli våran 100 avsnitts recension där, men vi får se hur landet ligger så att säga. Ja, men den filmen heter ju då Kiss Meets the Phantom of the Park, och blev ju totalsågad eftersom att specialeffekterna är ju i klass med Trauma films liksom, och skådespelarinsatser behöver vi kanske inte ens ord om. Alltså jag måste ju ändå säga, nu har jag inte sett filmen, men det låter ju som en genialisk grej tycker jag. Skulle bara varit ett bättre band som var med i filmen. Korn. Ja, precis.
Ja, för fan. Nej, jag vet inte, men det var väl 70-talet, 80-talet där en gång. Då var det lite mer risk-taking. Nu kunde man liksom klämma in Gene Simmons i en film utan att det var konstigt liksom. Fanns mer cash på den tiden så att säga. Men hur som helst, den här filmen blir sågad och så vidare. Och det är nu mindblown momentet kommer då. Commando var egentligen skriven för Gene Simmons. What? Alltså han skulle ha Arnolds roll i Commando. Sug på den. Ja, alltså, okej, okay, det här alltså. Alltså jag alltså jag har aldrig blivit så här ställd i den här podcastens historia. Va? Vad i självaste fan? Och det sjuka är att det var Gene Simmons som turnade down rollen. Det var inte så, liksom what? De som alltså. Ja, för fan, jag hade velat se liksom Gene Simmons bära timmerstockar och pussas med, vad är det, Bambi liksom. Alltså det är svårt att ta in, det är svårt att ta in. Jag är mållös. Va? Ja, för några veckor sedan här så bekräftade den här på Twitter. Så det ska tydligen vara sant. Alltså, det där måste ju vara bland det konstigaste jag någonsin har hört. Herre jävlar. Ja, men jag ska ju komma ihåg att Kiss var ju ett superstort band på den tiden liksom. Det var ju Arnold. Ja, men ändå, alltså visst, Kiss var stora, men herregud, det var ju liksom demonsmink och allting. Vad fan, en osminkad Gene Simmons, vem fan vill se på det? Det passar ju bättre i en skräckfilm kanske, jag vet inte. Alltså, ja. Eller så hade han varit Commando med Kiss-sminkningen, vilket hade varit hilarious. Ja, det här är ju verkligen mindblown alltså. Ja, alltså faktiskt. Det är det faktiskt. Nu ska man säga att manuset skrevs om när det blev klart att Arnold Schwarzenegger skulle få rollen. Men ändå, alltså, om man inte har sett filmen så är det en übermacho-film. Liksom Rambo on steroids kan man väl beskriva den bäst som, jag vet inte. Ja, det är nog en ganska, ganska bra beskrivning där, skulle jag våga påstå. Alltså jag vill ju oerhört gärna läsa manuset som det var skrivet när Gene Simmons var påtänkt för rollen. Alltså det måste ju vara, alltså herregud, det måste man ju kolla upp och se om det går att få tag på. Hitta någon piratkopia på nätet någonstans och se så man kan läsa det. Alltså det måste ju vara hur fascinerande som helst. Ja, det är ju faktiskt en dröm. You're gonna play a sheep bastard living in the woods. Special train. Nej, men på tal om andra människor som blir kattade från filmer, även om det i Gene Simmons fall faktiskt var hans eget val. Men vi har ju pratat tidigare om den nya Predator-filmen som jag tror att vi alla är rejält sugna på. Och häromdagen så kom det faktiskt nyheten att Edward James Olmos, känd från bland annat Blade Runner, har blivit helt bortklippt. Och den här Predator-filmen har ju haft diverse, vad ska man säga, produktionsproblem, om man ska lyssna på ryktena, kan vi väl säga, Kent, eller vad tycker du? Ja, precis. Det var ganska sent som det kom att det skulle bli reshoots och filmen skulle skjutas fram och sådär. Men jag såg faktiskt en intervju med Shane Black, men kan väl bara säga, James Olmos, för den som inte vet om det är ju han som viker de här pappersfigurerna i Blade Runner-filmerna. Det är väl det enda, för mig är det enda han är känd för liksom. Men Shane Blacks Predator då, jag såg en intervju då, han pratade om reshootsen, och som han beskrev det så han tyckte att i den första versionen så hade de, för det första så var det, han tyckte att det var för mycket dagtid när han såg filmen. Alltså att Predatorn inte blev lika såg lika skräckinjagande ut i dagsljus som by night. Så därför har de filmat om ganska exakt samma scener fast det är natt. Alltså mörka setting istället för ljusa. Okej. Okay.
Och det låter ju ändå mer så här reassuring. Han sa att han skämtar om att de funderar på att släppa en AMPM-version. Man kan se filmen i dagsljus och man kan se den nattetid liksom. Men han sa ju också det att i den första versionen så försökte de klämma in så mycket olika grejer som kanske inte alltså får sin payoff i slutändan, så därför har de liksom skalat ner filmen och gjort den mer straightforward. Och de två grejerna så blir jag inte lika oroad som jag var när jag hörde nyheterna att den skulle vara massa reshoots och grejer så här sent. Och jag misstänker att han kanske inte hade någon jättestor roll med att den stryks just på grund av den här anledningen, eller vad tror du? Ja, det är ju på inget sätt ovanligt att såna här grejer händer. Jag menar, karaktärer klipps från filmer hela tiden. Det är ju, det säger ju ingenting ovanligt. Det som kanske är lite mer anmärkningsvärt är ju att det händer så pass sent som det här är. I och för sig så ska man ju känna att i allmänhet så brukar vi inte få höra om såna här grejer heller, utan det brukar ju vara mer att man hör det långt, långt efteråt att oj, den där snubben gjorde en liten roll men det vart bortklippt och sådär. Det som jag snarare vart kanske lite mer förvånad över var just att Edward James Olmos själv har ju kommenterat den och sagt att de tyckte att filmen var en halvtimme till 45 minuter för lång och därför liksom behövde de klippa om den och hans karaktär strök med. Och det är ju någonting som jag tycker kändes nästan lite mer oroande, att liksom knappt 2 månader innan filmen ska ha premiär så kom man på att oj, den är nästan en timme för lång. Det får mig att bli nästan lite mer orolig än just reshootsen och att hans karaktär är klippt. Mm. Ja, precis. Man undrar hur lång den var liksom från början. Det måste ju ha varit 2:45 då, eller? Eller nu måste det vara liksom, nu måste vi prata om 90 minuters regionen då, eller vad tror du? Är det så få med en sån här lean 75 minute movie ungefär? Ja, det var väl Alien vs Predator är väl 90 minuter med eftertexterna som är 10 minuter alltså. Ja, jag får med det. Får hoppas för övrigt att de här nattscenerna inte blir AVP2 som var typ så svart som man såg typ ingenting i filmen. Nej, precis. Det är bra att hoppas att dela liksom låga budgeten. Precis. Det är så svart att ingenting syns på skärmen liksom. Ja, skulle vara jävligt surt om historien upprepar sig. Ja, men jag ser ändå Fred, det här är en av de filmerna tillsammans med Creed 2 som jag ser fan mest fram emot alltså, och The Meg ska vi inte glömma, men ja, det är någonting med Predator-filmer som jag bara kärlek för, så att säga. det är väl nostalgi blandat med lite allt möjligt. Men. Alltså, de ja, men att klippa bort så mycket, men det kan ju vara som om vi säger Marvel-filmer och sånt där, försöker klämma in liksom 400 karaktärer på 2,5 timme och alla karaktärer får liksom 5 minuter max i bästa fall. Och då är det kanske bättre att skala ner filmen, klippa bort x antal bikaraktärer och bara fokusera på huvudstoryn. Så jag tror inte att det behöver betyda gigantisk katastrof, men som du säger, att ta bort så mycket från en film alltså, det är mastigt. Ja, definitivt. Och som sagt, alltså det man får ju definitivt en känsla av att liksom planeringen kan ju inte ha varit genialisk om man som sagt kommer på att oj då, filmen är 45 minuter för lång. Det ja, det får mig att bli oroad i alla fall. Sen så, Shane Black gjorde ju Iron Man 3 som är ju definitivt den sämsta av Iron Man-filmerna, så att han har väl haft en liten hit or miss karriär får man väl säga också. Han har ju definitivt gjort några riktigt bra grejer, men han har gjort några inte så bra grejer också. Tycker du att Iron Man 3 är sämre än Iron Man 2? Ja, det gör jag faktiskt. I ärlighetens namn ska jag erkänna att den enda Iron Man-filmen jag tycker är bra är den första, så att... Ja, men vi går vidare. Vi har ju här Patrick Stewart. Han är väl, förutom X-Men-filmerna, som... The Wheelchair Man, jag tappar på namnet här. Men... The Wheelchair Man. Charles Xavier. Xavier, ja. Rektorn på den här X-Men-skolan. Är ju hans roll i Star Trek-tv-serien. Förmodligen det som han är mest känd för, absolut, skulle jag våga påstå. Mm. Captain Picard.
Precis. Och nu har ju nyheten kommit då att han återvänder till rollen i en serie som ska ingå i något slags Star Trek universe. Den här ska, det ska inte vara en reboot av Star Trek The Next Generation som serien hette, utan det ska vara en fortsättning på liksom karaktärens liv. Så får du säga någon slags, jag tänkte säga Old Man Logan, men det blir väl Older Man Logan då, för han var ju kände sig sjukt gammal redan i tv-serien. Jag tänker ju att det här kommer egentligen att bli en sån här fake dokumentär om livet på ett åldershem i liksom 2020-talet eller när då Star Trek utspelas egentligen, tänker jag. Jökboet in space, säger jag framför. Precis. Fan, nej, vad säger du? Blir du excited över de här nyheterna? Alltså, ja, jag tycker absolut att det kan vara en intressant grej att kolla på, se vad det är för någonting. Jag har ju aldrig jag har sett en handfull av Star Trek serieavsnitten, om man säger så. Jag har noll koll på liksom vilka serier det är som man har sett någon gång här och där och allting sånt, men det låter ju åtminstone som att Det kan vara någonting intressant här, känns det som. Även om Patrick Stewart kanske inte är liksom det största namnet någonsin, så han brukar ju ändå göra ganska intressanta roller. Jag tycker att, som sagt, han har gjort det bra med Savior. Vi hade ju Emoji Movie senast. Ja, precis. Poop Emoji, precis. Spela en turd. Nej, men jag tyckte han var jävligt bra i Green Room som nazistledaren och de grejerna, så man kan ju hoppas att det är åtminstone någonting av någonting som har fått honom att känna att det är värt att återvända till den här gamla rollen, för det var ju inte direkt igår som han gjorde rollen, utan det håller ju vara typ 15 år sedan ungefär, till och med lite drygt det, tror jag. Så att förhoppningsvis är det mer än bara en paycheck. Och förhoppningsvis är det mer än bara en cameo, liksom att det verkligen, så det verkligen handlar om honom. Så förstår man ju det när man läser nyheterna på förhand i alla fall, men det kan väl fort ändras. Lex cameo där i Star Trek-filmerna av Spock, Leonard Nimoy heter han väl? Skåsbär. Ja, precis. Jag var ju inte heller ett fan av Star Trek när det begav sig, så har som det är kanske sett 3-4 avsnitt när man gick i mellanstadiet ungefär när det gick på tv. Jag fastnade aldrig riktigt för den serien, men man har ju förstått det som att den är en ikonisk serie för många. Ja, absolut. Sen så efter besvikelsen som Discovery var, så kan man väl hoppas att man får någonting som är bättre, helt enkelt. Ja, lite mer retro och nostalgi-anspelningar, känns det som. Lite som Star Wars-universumet. Det blir mycket Star Trek, alltså. Vi har ju Quentin Tarantino-filmer på gång. Nu kom det för sig ut nyheter att det skulle dröja x antal år innan de kommer komma ut. Var det 7-8 år eller vad det var? Jag tror det var något sånt. Det händer ändå grejer i Star Trek Universe. Ah, ja, vi går vidare. Comic Book Men har ju lagts ner. Ingen dagsfärsk nyhet. Det här är väl 2 veckor sedan drygt skulle ha tippat den här nyheten kom, men tycker ändå att den är värd att prata om. Har du någon aning vad den tv-serien är för någonting, eller? Alltså, jag har, om man säger, en vag känsla för vad det var. Jag har inte sett den, åtminstone inte vad jag kommer ihåg. Men det är ju Kevin Smith, filmregissören / nörden / serieskrivaren. Han äger ju en, eller jag vet inte om han äger fortfarande, men jag antar att han gör det. En seriebutik, alltså en riktig seriebutik, det vill säga. Och den här serien var väl en dokumentär låter väldigt formellt. Det var typ en reality-serie som utspelades i den butiken, om man säger så. Ja, precis. Och de gjorde, det är ju, de kallar det för unscripted istället för reality, eftersom att det är inte riktigt verkligheten, men det är heller inget manus och sådär. Men om man har sett programmet Pawn Stars, jag kommer inte ihåg vad det kallas på svenska nu, men de flesta tror jag vet vad jag snackar om då. Det är liksom en pantshop där folk kommer in och ska sälja grejer för
för cash och sådär, så har de gjort den här versionen då, fast med i serietidningsbutiken och som du säger, där folk kommer in med allt från liksom sällsynta serietidningar till leksaker kopplade till film eller tv-serier, typ Karate Kid leksaker har det varit med Karate Kid skådespelare, tappar namnet här, men Karate Kid himself och så vidare. Daniel Macchio. Ja, precis. Ralph Macchio. Ja, Daniel säger som att det var karaktären. Efterhand var det i alla fall. Ja, men de har haft lite den, men twisten med det här då är att du vet, när man sitter och kollar på Pawn Stars, då väntar man på att någonting från Star Wars ska dyka upp eller något sånt där. Någon rolig grej, inte någon jävla ljusstake som på antikrundan eller tavla som man inte har hört talas om. Så jag har ju sett det här programmet, så jag tycker faktiskt att det var riktigt bra. Och twisten här är att du har ju en massa serietidningsnördar som jobbar i butiken, men du har ju även Kevin Smiths polare Brian som är och om man har sett Clerks så karaktären Randall heter han väl, han som liksom bara snackar om så här sex och grejer, ja. Otroligt rå humor och mobbar alla andra. Den karaktären är ju baserad på Brian som är med här då. Så det han gör är att hånar alla som kommer in i butiken, det som är liksom serietidningsnördar, och de här i butiken kör han ju med också liksom. Så det är som humor. Det blir som lite mer roligt. Det är inte bara så här titta vad vi har här, nummer 23 av Spider-Man, första Venom, alltså så, utan det är betydligt roligare än så. Så det är twisten då, så att säga. Och så ser man att allting är bara spontant. Det som inte är verksbaserat är att egentligen så är det ju inte så att de har liksom som en pantbank att folk kommer in och säljer alla sällsynta serietidningar och grejer, utan det gör de enbart för showen liksom. Även om de säljer såna grejer också, så är det inte liksom det de gör dagligen som man kan tro om man ser programmet. Mm. Men jag tycker det är trist. Jag har följt det här, även om det blir lite så här lite väl riggat när det kommer gäster, typ så Stan Lee, Adam West och sånt där. Det är kul att de är med, men då har det inte blivit samma lika rå humor, så att säga. Man kanske inte driver med Stan Lee som man hade gjort om en vanlig inom parentes nörd hade kommit in i butiken, så att säga. Nej, så är det ju. Det blir inte organiskt på samma sätt. Nej, precis. Då blir det lite mer restriktivt och lite mer reality-aktigt. Men det här gänget har ju en podcast också, Tell 'em Steve Dave, som är jävligt stor i USA i alla fall, som är riktigt underhållande. Så får vi säga, det verkar som att de letar efter att hoppas att Netflix eller något sånt ska köpa upp det. Det har gått på AMC tidigare. Så får vi hoppas att det kommer flera avsnitt, för det är faktiskt underhållande, så att säga. Vi får hålla tummarna helt enkelt. Jag tror jag måste definitivt ta och kolla in det. Jag som sagt aldrig sett det, men när serien väl är nedlagd så är det väl dags att börja. Ja. Ja, precis. Har några säsonger att play igenom. Ja, det avrundar väl nyhetsbiten här. Så vi går vidare till det vi brukar kalla för veckouppdateringen. Vad har du sett i veckan, Granström? Eller har du hört någonting? Jag har varit väldigt, ska man säga, inaktiv när det kommer till film och tv-tittandet. Däremot så har jag gjort vad i stort sett alla gör när det börjar bli 27-28 grader varmt, det vill säga jag spelar tv-spel. Jag har spelat Titanfall 2, kampanjen som jag har spelat. Det är ju kanske i första hand ett multiplayer-spel, men jag är ju den där asociala typen som inte har något intresse av det. Det är ju, om det inte avslöjas av 2:an, uppföljaren till Titanfall, det är Respawn Entertainments nya FPS. Det är inte jättenytt, det släpptes förra året, men det är, om man säger, vad ska man säga, deras konkurrent till Call of Duty och med flera. Det är liksom där det ska passa in. Och Respawn Entertainment skapades ju faktiskt efter att två av grundarna till Infinity Ward, som var studion som skapade Call of Duty, sparkades. Så att det var väl deras revansch, om man säger så, skapade en egen studio och göra en ny spelserie. Den här gången så ges de ut av Electronic Arts istället. Men det är, om man säger, jag vill inte säga standard FPS, för det är
Rent spelmekaniskt så är det jävligt häftigt. Dels är skjutmekaniken galet bra, men sen är det väldigt akrobatiskt. Det är mycket hoppa och mycket, vad heter det, wallrunning, springa på väggar och sådana grejer som gör att det sticker ut från mängden. Och känslan att liksom köra en wallrun, skjuta en fiende i ansiktet med en shotgun och sen hoppa och liksom hoppa över till andra väggen och fortsätta springa är faktiskt jävligt häftigt. Och spelet lever verkligen på spelmekaniken. Det är sjukt kul att spela och Titanfall, namnet kommer just från att man har en så kallad Titan, en gigantisk robot som styrs av en artificiell intelligens med sig, och när man känner för det i stort sett fritt under spelet så kan man hoppa in i den där roboten och styra den själv. Vilket är riktigt kul det också. Det är, om man säger, det är väldigt varierat. När man är vanlig människa och springer omkring och hoppar där är det väldigt akrobatiskt och snabbt allting. När man är i roboten så är det liksom överväldigande firepower. Det är liksom gigantiska missiler och alla sådana grejer. Så att det blir mycket variation. Sen finns det, alltså, handlingen är inte så mycket att hurra över. Det är liksom standard rymd militär story ungefär. Man är en infanterisoldat som ska attackera en planet som fienden håller. Det går åt skogen, man är typ ensam överlevande tillsammans med roboten och sen ska man avsluta uppdraget och liksom få kontakt med allierade. Handlingen i sig är en ursäkt för att hamna på olika ställen som är häftiga och snygga och skjuta sönder dem ungefär. Men det är inte alltid man behöver så mycket mer än det. Spelet är riktigt jäkla kul, det är riktigt jäkla snyggt, det är fläskigt ljud och allting sånt. Alltså, FPS-spelen, de här liksom action-tunga spelen är ju helt fantastiska att köra när man har surround-ljud och så. Och det här spelet är ju inget undantag på så sätt. Sen så tycker jag att, jag har ju blivit gammal. Sånt är livet om man får säga så. Jag har problem med liksom spel som blir för långa och det här spelet är ganska kort. Det är liksom 6-7 timmar långt, vilket är perfekt för mig. Det tog 3 kvällar att liksom spela igenom det och det är lagom. Spel som är så här evighetslånga, det var jävligt kul för några år sedan när man hade mer tid, men nu har man inte det. Så jag tyckte att det var ett riktigt bra spel som var lagom långt och det fick mig att vilja ha mer helt enkelt, vilket är så jag gärna känner i slutet av det. Jag skulle kasta in det här spelet på en 8 av 10. Alltså har man en ny konsol som har spelet så tycker jag absolut att det är värt att spela. Det är riktigt underhållande. Men det är ungefär vad jag har gjort, bortsett från det som vi ska prata om lite senare. Kent, vad har du hållit på med sen vi pratade sist? Ja, nej, jag har väl inte hållit på med så jättemycket förutom att jag har sett första avsnittet av Cloak and Dagger. Och vad är då Cloak and Dagger? Ja, det är ju två stycken Marvel-serietidningsfigurer som har fått en egen serie nu och som sänds på HBO i Sverige. Det här handlar om två tonåringar från väldigt olika bakgrund. Har man hört det här själv, som träffas och falls in love och som visar sig att båda två har fått superpowers som de inte upptäcker förrän de träffar varandra, så att säga. Har ju dålig koll på Marvel-figurer som inte har varit med på film och sådär, men är det här två karaktärer som du har hört talas om tidigare eller? Alltså, jag har väldigt dålig koll på de här karaktärerna också, måste jag erkänna. De dök upp i serietidningen Runaways för väldigt länge sedan. Serie som för övrigt också har fått en tv-serie. Som i något av numren där, det är typ det enda som jag läst om dem. Så att jag har väldigt, väldigt dålig koll på de karaktärerna. Alltså jag var bara lite nyfiken sådär. Det har ju varit väldigt blandat med Marvels tv-serier. Vissa Daredevil säsong 1 och Punisher har ju varit ruskigt bra. Men andra serier är inte lika bra. Det de haft gemensamt är ändå att de har varit ganska, kanske inte rated R, men nästan till. Alltså väldigt, motsatt från filmerna som är väldigt PG-13, så har ju serien varit rated R-hållet. Men den här serien då är ju
ja, i princip ett teen drama, i alla fall första avsnittet. Så känns det som att den här serien riktar sig åt en betydligt yngre publik än de övriga serierna. Skulle du säga att den här serien liknar mer de här typ Arrow, Supergirl, Flash, de grejerna än de andra Marvel-serierna? Nej. No. Jag har inte sett Supergirl. Jag har sett Flash. Jag har sett Arrow, jag har sett lite grann. Ja, men om jag skulle välja någon av dem så skulle jag nog säga Arrow. Fast det är inte lika stor fokus på superhjältebiten, i alla fall inte i det första avsnittet då. Men ja, det är svårt vad jag ska jämföra. Jag skulle nästan vilja jämföra med en så här Teen Wolf-aktigt serie som jag pratade om tidigare här. Som var liksom en reboot av filmen med Michael J. Fox. Som var lite mer så här, ja, för yngre kids helt enkelt. Mm. Nu vet jag inte, det kanske tar någon drastisk vändning i avsnitt 2-3 som jag inte vet om. Men det var ju otroligt lam... vad säger man, backstory eller hur de blev, fick sina superpowers. Det är det mest ostiga jag har sett sett hittills från Marvel-håll, och den presenteras liksom innan titeln till serien presenteras, så väldigt kort sådär. Men det var ju verkligen inte inte så häftigt i min mening, och jag skulle vilja ge där. Om jag ska sätta betyg på första avsnittet skulle jag säga 5 av 10, för att jag fick inte ut någonting av att säga liksom. Inte så att det är uselt gjort eller sådär. Det är ju, som vi brukar säga, solitt hantverk. Det är väldigt bra och kompetent gjort och sådär, men det har som ingen underhållnings... Det är inte så roligt att se på, så att säga. Det fick dig inte att känna att nu måste du se resten av första säsongen direkt? Nej, precis. Nu ska man säga, det är väl ofta så med serier, man måste se liksom 5-6 avsnitt. I vissa serier måste man se en hel säsong liksom för att fatta grejerna och bli fast, men inte imponerad av första avsnittet i alla fall. Men, det var väl det jag gjort i veckan i princip. Jag har inte så mycket mer att orda om, så jag tycker att vi kastar oss in i poddens recensionsdel. Vi har ju kollat på de första 4 avsnitten av Castle Rock, den senaste i en lång rad filmer och serier som har varit baserad på Stephen Kings verk. What brings you home? I got a call from Shawshank. I found a kid in a cage. Call from who? Don't know yet. Sen ska man kalla den tv-serie, ska man kalla den webbserie. Den är ändå gjord av Hulu. Vad kallar vi sånt här egentligen, Kent? Vi måste komma till konsensus här, känns det som. Ja, okej. Du menar den sänds inte på någon slags tv-bolag i USA, utan det är bara... Nej. Online. Ja, det är ju Hulu som gör den, och de är ju typ Netflix helt enkelt. Det är ju ingen kanal i verklig mening. Vi kallar ju som inte Netflix tv-serier heller, eller vi kallar väl det tv-serier, men det är ju egentligen inte tv-serier. Netflix har ju blivit lite som Google. Man säger typ en Netflix-serie som att man googlar någonting, alltså. Ja. Jag vet inte vad Hulu, en Hulu-serie. Alltså, jag vet inte, webbaserad webb-tv-serie, jag vet inte. Alltså, jag tänker, webbserie finns ju, men samtidigt när jag säger webbserie, då får man att tänka på typ någon som lägger ut grejer på typ YouTube där han har filmat i sitt sovrum ungefär. Ja, ja, precis. Det känns ju väldigt, känns som så här lågbudget grejer, men precis. Vad man kallar det. Ja, men jag tycker vi kallar det för tv-serie, även om det inte går på tv, så... Okej, okay, det är klubbat. Det är klubbat, det är en tv-serie. Ja. Som inte sänds på tv, eventuellt. Precis. Vill du dra handlingen? Ja, men som du sa, det är ju Stephen King, och grejen med den här serien då att den kretsar kring staden Castle Rock, som då nämns i ett antal olika Stephen King noveller och filmer och sådär. Det har ju allt från alltså staden har väl aldrig varit, eller ja, stad, men orten eller byn eller så kallar det, har väl aldrig varit så här i fokus, vad jag har förstått. Jag har inte läst alla, det var 100 år sedan jag läste en Stephen King bok liksom, men att det liksom bara nämns i förbifarten som något som Stephen King har hittat på själv,
och som sen finns i stor andel av hans verk. Och den här tv-serien knyter ihop ett antal böcker och filmer och serier som han har gjort tidigare. Så det, serien är i princip ett Stephen King universe, kan man väl beskriva det som, eller vad säger du? Ja, det kan man ju säga. Så som jag har förstått det, så precis som du säger, de har tagit settingen, alltså de har tagit stället där det utspelas. Det är ju den här staden Castle Rock och även Shawshank-fängelset. Och sen har man tagit liksom karaktärer som har varit med i hans tidigare verk, men man har gjort en egen historia av det för att göra då en, vad ska man kalla det? Ja, Stephen King Universe kan man egentligen kalla det, för det är väl det som är lite grann tanken här, vad jag förstår av det i alla fall. Mm. Det är lite Stranger Things fast mer mystery, mindre science fiction, även om det finns några övernaturliga inslag och sådär också givetvis. Men det ironiska att Stephen King har inte skrivit den här själv. det är lite kul, men jag tycker ändå att det har lite Stephen King auran över det. Han är ju en producent på stället, så att tillsammans med bland annat J.J. Abrams. Han är ju inte helt utkastad direkt. Han har väl ändå haft ett finger med i spelet, får man säga. Ja, det har absolut. Det har jag absolut haft. Men det, om man säger just till writing och sådär, så har han väl bara skrivit karaktärerna. Det är det han har creators för. Han har liksom inte skrivit manuset i sig, om jag har förstått. Ja, nej. Det här är ju, det är ju de och hans karaktärer och setting som sagt som de har tagit och sen gjort en egen grej av det. Så att det är ju inte, han har inte suttit och skrivit manuset i serien själv. Vi kan ju dra lite grann bara om man säger själva storyn, om man ska kalla det. Och den centreras ju väldigt mycket som sagt kring Shawshank-fängelset. Där den nyligen pensionerade fängelsedirektören tar livet av sig. Och precis efter det så hittar man en ung man som är inlåst i en bur i en övergiven del av fängelset. Och han verkar från början vara stum, men sen säger han namnet Henry Deaver. Och Henry Deaver är en försvarsadvokat som arbetar med folk som ligger inför dödsstraff, om man säger så, i Texas. Och när han då får höra att den här personen har nämnt hans namn, så sticker han till staden Castle Rock, där han då faktiskt växte upp och där han har ett myskoförflutet som han måste göra upp med och göra upp med staden och dess udda invånare, om man säger så. Ja, men det är väl i princip handlingen, kan man säga. Det är mycket mystery liksom. Det är Bill Skarsgårds karaktär är mystery över, det är mystery över fängelsechefen, det är mystery över Henry Deaver, det är ett mystery över Henry Deavers farsa dog, eller styrfarsa var det väl, på något mystiskt sätt, och på något mystiskt sätt så försvann han hemifrån, och på något mystiskt sätt så återvände han efter 11 dagar ute i typ 40 grader kyla ungefär, där alla trodde att han var död. Så ja, det är mycket mystery, kan man säga. Alltså det är väldigt väldigt mycket mystery, och jag tycker nästan att det är faktiskt där som den här serien faller som hårdast för mig. Alltså den verkar, åtminstone i de här 4 första avsnitten, så verkar serien väldigt mycket mer intresserad att introducera mysterier än att föra dem framåt eller ge någon typ av svar eller någonting sånt. Så fort du introduceras till en karaktär, så introduceras du till ett mysterie som är relaterat till den karaktären. Och efter 4 avsnitt så har vi har massvis med mysterier och frågetecken, och vi är inte någon närmare några svar än man var när liksom serien började i första avsnittet. I övrigt så tycker jag att det är väldigt välgjort. Det är snyggt filmat, det är bra skådespelare, man ser att det är en väldigt påkostad serie. Men jag tycker inte att den lyckas, måste jag göra, den gör inte någonting som känns direkt intressant. Det är för mycket mysterier. Allting måste vara ett mysterium. Och det känns som att
det är svårt att få en röd tråd i serien tycker jag, för man får aldrig något svar. Det är bara, man kastas från ett mysterie till ett annat mysterie. Det känns lite grann, den här serien känns som att den vill vara Twin Peaks, där liksom det är väldigt mycket, det är väldigt mycket udda grejer, det är väldigt mycket mysterium, men den har inte de där grejerna som gör att Twin Peaks fungerar. Alltså Twin Peaks fungerar dels därför att den har Detective Cooper och hans utredning. Alltså även om det händer väldigt, väldigt mycket som är jävligt mysko i Twin Peaks, så Coopers utredning är ju liksom den röda tråden så att säga. Det är liksom, det är den som för allting framåt, även när det liksom shit goes off the rail. Och sen har det liksom, alltså den har en känsla för de här udda karaktärerna som det känns som att ingen annan än David Lynch kan göra de här karaktärerna och faktiskt få det att fungera. Och det är därför liksom Twin Peaks fungerar trots att den är så konstig. Och så har ju den serien en helt fantastisk atmosfär. Och jag tycker alla de där grejerna liksom, de begravs i Castle Rock. Just det här mannen som de hittar och advokatens liksom arbete med han skulle kunna vara en, man tror att det är liksom huvudmysteriet, att det skulle vara den röda tråden, men det introduceras och sen kopplas det bort för att man måste introducera en massa andra mysterier, och det är knappt att vi ens liksom, man får några enstaka scener där i de här fyra avsnitten, och det förs inte framåt för fem öre. De här udda karaktärerna som vi pratade om i Twin Peaks, där de är väldigt speciella men fungerar, här funkar inte de udda karaktärerna, och jag tycker den här serien saknar all atmosfär. Problemet med att bara vara mysterie är att man bygger inte upp någonting. Man måste ge några svar eller några hints till vad det är som har hänt för att bygga en känsla, en karaktär och liksom en atmosfär. Och man lyckas inte alls med det i den här serien, tycker jag i alla fall. Jag vet inte vad du säger. Jag är väl inte lika negativ som du verkar vara, men jag tycker, alltså, jag kan säga, alltså de första tre avsnitten i alla fall, kanske alla fyra, men tre i alla fall, släpptes samma dag. Och då tänker jag att de där kastar man kanske bara ut alla mysterier som finns och sen ska de knytas ihop. Men problemet är ju bara att den här säsongen är bara 10 avsnitt. Så det är inte så jättemycket tid att knyta ihop allting. För vi får ju, jag vet inte om du sa det, men den gamla prison warden dör ju. Och även om han är död så får vi liksom flashbacks till vad han gjorde när han levde. Alltså det stannar som inte, som du säger, det finns ju ingen huvudstory. Man kan som inte greppa vad som är huvudstorylinen i den här serien. Och det håller med om att det är ett problem. Atmosfären är väl inte lika bra som i Twin Peaks och sådana där kanske. Men känns ju även ändå så här Stephen King-aktigt på något sätt. Skulle även vilja kasta in Stranger Things som jag pratat om. Stranger Things gjorde liksom en Stephen King rip-off. Och slängde in massa popkulturella referenser. Och det känns som att den här serien är lite rip-off av den, som du säger, en blandning av den och Twin Peaks. Att ska vara lite åt det hållet. Alltså svårt att säga att man ska knyta ihop allt det här, men ja, det någonting måste vara straightforward för att man liksom ska kunna följa huvudstorylinen. Måste vara hyfsat straightforward alltså. Annars blir det bara, man får den känslan som man fick när man såg Lost till exempel, J.J. Abrams, då att jävlar, det här är mystery, alltså vart ska det här ta vägen? Och så visar det sig att de har ingen aning vart det ska ta vägen i slutändan, utan ja, så det är jag lite rädd för. Men jag tycker ändå att det var liksom väl gjort och sådär. Jag tyckte att det var snäppet bättre än okej ändå, så jag kommer fortsätta se det, men däremot var det inte så här liksom att man är superhooked och inte kan vänta på nästa avsnitt däremot. Alltså jag som sagt, jag var inte ett fan. Det finns ingenting, alltså bortsett från just alla de här mysterierna och allting. Det är inte så att den är liksom katastrofalt dålig eller någonting sånt. Men jag tycker inte att det känns som att
det klickar inte riktigt den här serien. Alltså det är liksom, de enskilda bitarna är bra, byggstenarna är bra, men när du sen ska bygga ihop det till en fungerande helhet så sitter det inte ihop som det ska, helt enkelt, tycker jag. Och jag vet, alltså som sagt, jag tycker inte att det är katastrofalt dåligt, men det finns mycket bättre saker att se på, så jag kommer inte att spendera min tid på den här i alla fall. Jag tror så här att varför den inte klickar för oss, för att vi är inga super Stephen King-fans. Alltså för att många av de här mysterierna som bollas upp är, tror jag i slutändan bara kommer vara referenser som är liksom vad kallar man det, member berries aktigt, typ kommer du ihåg Cujo, kommer du ihåg Shawshank, kommer du ihåg, alltså att visa den här hunden till exempel och på fängelset och allt det där som det refereras till, alltså karaktärer som har varit med i olika Stephen King-böcker. Mm. Jag tror att man kan gå i en fälla där att vissa eller många av de här mysterierna som bollas upp då inte är mera referenser, för att det ska vara liksom kul för dem som har superkoll på Stephen King och hans verk, ska liksom ungefär som Star Wars, man klipper in R2-D2 någonstans bara för att för att de ska få sig en nostalgikänsla ungefär, lite så känns det, och där tror jag att serien kan gå i en fälla. Men ja, man vet ju inte, det kan ju bli så att de knyter ihop det på ett bra sätt också, men jag tror att de första avsnitten bara där ska locka in folk, typ allt det här händer och jag vill veta lösningen, nu kommer jag signa Hulu för 10 år framåt och såklart när jag ser det liksom. Ja, jag kan ju inte säga annat än att i så fall har de misslyckats, i alla fall för mig. Men ja, alltså jag som sagt, jag är inte intresserad av att fortsätta se den här, men om du fortsätter se den och du säger att i slutet av den här säsongen, de här 10 avsnitten, säger att alltså det knyts faktiskt ihop på ett bra sätt och fungerar, så jag menar, jag är inte emot att se det, men då jag vill som veta att det kommer att vara bra, för än så länge så har det inte varit så bra att jag vill fortsätta, helt enkelt. Nej, det har inte ens kommit en sån där scen, du vet, som hockar en, som man tänker, jävlar, här, alltså det är mycket mellanmjölk. Ja, men så känns det. Det är tråkigt, men det känns inte som att det lyfter aldrig liksom. Nej, precis, alltså det når aldrig den där känslan att okej, nu liksom, nu har vi vänt runt ett hörn, nu är det. Alltså det finns ju vissa serier som har den här före- och efterkänslan, alltså liksom någonting byggs upp och det kan ibland vara bra och ibland mindre bra, men sen så händer någonting och då får man den känslan att okej, nu har vi liksom nått en vändpunkt här, nu efter det här så kommer saker att förändras, nu kommer det att vara viktigt, och 4 episoder in så är ingen sån känsla i alla fall. Är det sant? Ingenting känns viktigt egentligen. Jag måste ju fråga sen vad du tycker. Alltså, det är en sak som jag har problem med när det kommer till såna här mysterieserier, speciellt den här lite mer udda varianten, är ju just när det kommer till de här lite, vad ska man kalla det, övernaturliga bitarna. Vad tycker du om det? Jag tycker inte om det. Jag vet att det är liksom, det är en Stephen King-grej, men alltså det får mig bara att känna att Nej, det är inte min kopp med te, så att säga. Men alltså det är så här, om du har ett sånt element och bygger runt och man liksom frågar sig, är det liksom, finns det någon naturlig förklaring eller är det naturlig, typ sånt kan ändå vara intressant. Men här har du ändå bollat upp liksom kanske 6 stycken mysterier som mest troligt inte har någon, vad ska man säga, logisk förklaring. men jag tror att det gillar jag på något sätt, för att vi har så jäkla mycket att allting ska vara så jäkla realistiskt och grundat i verkligheten just nu, så det känns som att varenda grej som kommer ut där det, så på så sätt har jag ingenting emot att det kommer en serie där liksom allting är, vad kallas det, American Horror Story-serien aktigt, alltså gamla X-Files. Så här, ja, det kan vara hur utflippat som helst. För det känns inte som att vi kommer få någon, vad ska man säga, down to earth förklaring på alla mysterier. Jag vet inte vad du säger, men
Nej, det kändes inte så. Men jag, än så länge så känns det inte som att det finns ingen orsak att ha dem. Det kanske är det som stör mig. De har inte gjort någonting som egentligen inte skulle kunna göras utan det där. Det kanske det är det som irriterar mig. Varför ha det om du inte ska göra någonting av det? Men som sagt, det här är 4 episoder in och det kanske finns... Det kan ju göras någonting annat eller mer intressant av det i framtiden, vad vet jag. Men än så länge tycker jag att det känns mer som ett störningsmoment än någonting som faktiskt gör det bättre. Är det Family Guy-versionen av Twin Peaks? Massa Stephen King-referenser och... Så hårt tycker jag inte. Jag tycker ändå att det är hyfsat intressant. Men varje gång det kommer något sånt här nytt mysterium som man förstår är bananas förklaring, så blir det svårare och svårare att köpa skiten, så att säga. Absolut. Ska vi sätta någon sorts betyg på de här 4 första avsnitten, eller vad säger du? Ja, det kan jag göra. Jag dunkar nog in en rak 7,0 av 10 faktiskt. Helt okej. Okay. Skulle kunna tänka mig att se vidare på det. Men är det så att jag glömmer bort det innan nästa avsnitt kommer och aldrig mer ser det igen, så skulle jag kunna leva med det. Jag är väl inte riktigt lika positiv. Jag skulle ge det en svag 6. Alltså det är, som sagt, det är välgjort och påkostat, men bitarna känns starkare än helheten, och det är liksom det klickar inte för mig helt enkelt. Och som sagt, är det någon som sen säger att det blir skitmycket bättre i slutet av säsongen, absolut, jag kan se de resterande 6 avsnitten, men det är ingenting som jag kommer att se på bara för sakens skull. Det finns bättre saker där ute att spendera tiden på, helt enkelt. Man kan säga, gillar du typ It-filmen som kom nu, gillar du Stephen King, ja, whatever, men gillar du den typen av grejer, då kommer du nog tycka om det här. Men för oss som inte är sålda på den den biten, så är det nog ganska, så det är ett hantverk, helt okej. Det får man väl säga. En fråga bara, avslutningsvis, tror du att Bill Skarsgård visar sig bli clownen det i slutändan? Alltså, jag hade den tanken, och det fick mig att känna att om det skulle visa sig vara så, då skulle jag faktiskt kunna se serien bara för att se hur fan de knyter ihop det. Men jag misstänker att vi kommer inte ha så tur. Och där har ni det, ännu ett avsnitt av Creative Meltdown Podcast i säcken. Som vanligt så kan ni hitta oss på Facebook, Instagram, sök bara på Creative Meltdown Podcast. Ni hittar även vår hemsida createmelt.wordpress.com. Där hittar ni lite recensioner och andra grejer. Vill ni ha kontakt med oss så kan ni kontakta oss via Facebook och Instagram. Vi tar emot ris, ros, gärna tips till Kalle nu när han ska ut i vuxenlivet. Vi vet alla att det kan behövas. Oh ja. Några avslutande ord, Kent? Jag är lite orolig faktiskt för hur det kommer gå där. Men vi får se om man kan stå på egna ben, så att säga. Ja, alltså, jag har sett hans ben, de är tjocka och stadiga. Han kommer definitivt att stå. Ja, du är en klok man, en klok man. Och med de orden så säger vi up the irons. Hail Satan. That's it, man. Game over, man. It's game over.